Ska jag ta honom igen? Ja. När man flög till Kongo var vi många man. Vi skulle ner och försvara och visa vad vi kan. Att vi var FN-soldater när vi kom fram. För vi skulle ju försvara Kongo, land och strand. För de skjuter ju varannan man innan vi hann fram. Och vi tänkte ju på alla. Hur ska det gå att falla när de på fältet ligger kvar alla? Och vi började befalla. Vi måste ta dem alla och göra vad vi kan. Hör hur det börjar braka överallt och knaka. Där man är på vakt någonstans i Kongoland. Men när mörker börjar falla, då får man iväg alla. För att hjälpa till att hyta och visa vad vi kan i annat land. Det är svårt att kriga och försvara och hjälpa alla som är svaga. För man mister modet här ibland när man ser sina bröder falla långt ner i söder alla. Men man blir ju kommenderad att vi måste göra vad vi kan för ett land. Bingo, bingo, bongo, vi har varit ute i Kongo. Det har vi alla visat att det var FN-soldater som har gått fram och försvarat vårt land.